Bank, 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 bank. Aj! Min tumme blev jättestor. Jag måste till sjukhuset. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Hej, vad har hänt med dig? Du går och skriker aj som har fått i huvudet. Aj! Hjälp! Min tumme är jättestor. Jag slog det med min hammare. Hjälp! Okej, jag går och hämtar Lindo. Så ses vi vid ditt hem. Här är bandaget. Tack, tack. Det känns bättre. Än så du blir lite.